när du fick reda på att det var Sten Ljunggren som skulle spela din make, vad tänkte du då? Favorit i repris. Tack och lov. Ja, tack och lov. Vi är vana, jag talar för mig själv nu, Sten. Vi är vana framförallt att må dåligt tillsammans. Mm. Och Sten, vad tänkte du när du såg att det var Marika som skulle spela din fru? Jag blev väldigt glad. Eftersom jag känner Marika ganska väl. Vi har jobbat just på det sättet många gånger. Så det kändes väldigt tryggt på ett sätt. Och du liksom jag kan ju din Sven Stolpe. För du kom ihåg honom och hans krönikor och böcker och så vidare. Vad tänkte du på när du skulle gestalta honom när du fick manuset? Jag tyckte det var väldigt spännande att göra det. Jag tycker det är en ganska spännande person. Ja. Det blev ju en hel del bortklippt av läraren så att jag kanske inte riktigt tycker jag fick fram alla nyanserna av honom för att han fanns. Han var inte en enbart elak människa på något sätt utan en komplicerad och tror jag väldigt ensam person. Så hade jag och Björn pratat om det i alla fall. Marika, för mig var det ny information det här med det här triangeldramat mellan Olof, Karin och Sven. Var det det för dig också när du läste boken då, som du kanske gjorde först? Ja, jag hade läst boken. Jag läste boken när den kom. Och jag tyckte otroligt mycket om den. Och det är ju en sorglig historia. Men jag tyckte det var fantastiskt roligt eller intressant att försöka få ihop det här, därför att de måste ju ha haft roligt någon gång. Det är inte så lätt att få tag på saker om Karin, för hon höll sig ju undan. Eller om hon blev undanhållen, det är svårt att säga. Men det var ju ingen dumskalle, tvärtom. Ja, någon gång, de måste ha haft stort utbyte av varandra också. Så tänkte jag. Ja. Mm. Och så fick ni spela mot en ny Skarsgård. Den första, eller vad säger jag tror att det är den fjärde i ordningen. Sten, gav du honom några goda råd? För din ung pojke, han kanske är 8-9 år. Eller nej, jag fick gav honom inga goda råd. Enda råd jag gav honom var att han skulle prata lite högre. Jag hörde inte vad han sa. Fick han goda råd från dig, Marika? Nej, det behövdes inte. Han var jättefin. Han var väldigt fin att arbeta med och otroligt disciplinerad. Det är ju en väldigt ung människa och han jobbade ju lika hårt som vi. Det var långa dagar ute i det där spökhuset. Och han var fantastisk. Och rolig och trevlig.